Lektion 1. Upptäck Venedig. Har du någonsin tänkt på att besöka den magiska staden Venedig? Ja, det är ett av mina drömresmål. Kanalerna är så fängslande. Föreställ dig att glida genom vattenvägarna på en gondol, omgiven av fantastiska byggnader. Det låter otroligt. Jag kan nästan höra gondoljärerna sjunga nu. Och maten. Färsk pasta och skaldjur precis vid kanalerna skulle vara fantastiskt. Jag kan föreställa mig att njuta av en härlig måltid medan jag tittar på solnedgången över vattnet. Vi borde definitivt besöka Markusplatsen. Atmosfären där är elektrisk. Åh, basilikan ser vacker ut. Jag skulle älska att se de intrikata mosaikerna. Efter det kan vi utforska de smala gatorna och gömda butikerna. Lektion 2. Förstå fattigdom. Vi kanske inte helt förstår fattigdomens djup, men vi kan lyssna på dem som gör det. Ja, det är avgörande. Att lyssna hjälper oss att känna empati och lära oss om deras erfarenheter. Absolut. Det är viktigt att höja deras röster och förstå deras kamp. Och jag kan lova vår nation till ett mål att ta itu med dessa frågor genom utbildning och möjligheter. Det är ett kraftfullt engagemang. Utbildning är nyckeln till att bryta fattigdomscykeln. Ja, det ger individer och samhällen möjlighet att skapa förändring. Säkert. Att lyssna och lära av dem som drabbas kan styra våra ansträngningar är effektivt. Absolut. Tillsammans kan vi arbeta för ett mer rättvist samhälle. Ja, varje åtgärd räknas och vi kan göra en betydande inverkan över tid. Lektion 3. Turistupplevelse. Resultatet var att det inte var ovanligt att turister som trängdes nära fallen blev fascinerade av flodens flöde. Ja, den stora kraften och skönheten i vattenfall kan lämna besökare i vördnad och skapa oförglömliga minnen. Absolut. Det är fascinerande att se hur naturen kan fängsla så många människor samtidigt. Ja, och ljudet av forsande vatten i kombination med hisnande vier skapar en magisk atmosfär. Exakt. Många turister kommer inte bara för att se fallen utanför att känna länder känslan av förundran och koppling till naturen. Och det är intressant hur dessa erfarenheter ofta uppmuntrar människor att reflektera över sina egna liv. Ja, stunder som dessa kan inspirera till en större uppskattning för miljön och vår plats i den. I slutändan tjänar skönheten i naturliga underverk som vattenfall som en påminnelse om vikten av bevarande. Definitivt. Att skydda dessa skattsäker ställer framtida generationer kan njuta av samma imponerande upplevelser. Lektion 4. Inställningar för skärmstorlek. Det beror på dina behov när du väljer en skärmstorlek. Jag tycker att 15 tum är en bra storlek för portabilitet och användbarhet. Det är ett gediget val. Den är tillräckligt stor för de flesta uppgifter samtidigt som den är bärbar. Exakt. Jag uppskattar att ha tillräckligt med skärmutrymme för multitasking. Ja, det är viktigt att hitta en balans mellan storlek och bekvämlighet. Säkert. Låt oss diskutera våra preferenser ytterligare för att hjälpa andra. Bra idé. Att dela insikter kan hjälpa människor att fatta väl grundade beslut. Ja,
Det här är för att hjälpa andra att hitta rätt teknik för deras behov. Absolut. Tillsammans kan vi göra teknikval enklare. Lektion 5. Matinköp. Hej, hur har din dag gått hittills? Det har varit ganska hektiskt men hanterbart. Hur är det med dig? Samma här. Glöm förresten inte ta lite mjölk och bröd också. Definitivt. Vi kan även kolla om det finns några bra erbjudanden på snacks. Det låter som en plan. Jag älskar att hitta rabatter. Ja, det är alltid trevligt att spara lite pengar när man handlar. Exakt. Dessutom tycker jag om att utforska olika gångar för att upptäcka nya föremål. Jag också. Det är som ett litet äventyr varje gång vi går och handlar mat. Låt oss se till att hålla oss till vår lista den här gången. Lektion 6. Transporttips. Om du planerar att ta dig till flygplatsen, hur tänker du resa? Jag tar nog en taxi eller kanske en samåkningsapp. Det är en bra idé. Taxi kan vara bekväm, men ibland dyrt. Definitivt. Jag har upptäckt att samåkning kan vara billigare. Ja, och det är vanligtvis snabbt att få en bil genom dessa appar. Exakt. Dessutom kan du spåra din förare i realtid. Det är en trevlig funktion. Det ger dig sinnesfri medan du väntar. Absolut. Låt oss kontrollera de beräknade biljettpriserna innan vi bestämmer oss. Bra plan. Jag vill säkerställa att vi gör det bästa valet. Lektion 7. Betalningsförfrågan. Behöver du fler bilder är det bara att fråga. Jag tillhandahåller dem gärna. Det är ett bra råd. Jag kanske vill se mer detaljer innan jag fattar ett beslut. Absolut. Hur fungerar betalningsprocessen för detta? Det är ganska okomplicerat. Du kan betala online eller personligen, beroende på vad du föredrar. Det låter lätt. Jag gillar att ha alternativ när det kommer till betalning. Ja, det gör allt mer bekvämt, särskilt om du är upptagen. Säkert. Jag meddelar dig om jag behöver fler bilder eller detaljer. Stor. Jag är här för att hjälpa dig med allt du behöver. Tack. Jag uppskattar ditt stöd under denna process. Lektion 8. Lagdialog. Dialog inom teamet är avgörande för vår framgång. Absolut. Alla ska känna sig uppmuntrade att uttrycka sina idéer och funderingar. Ja. Öppen kommunikation främjar samarbete och innovation. Jag håller med. Det är viktigt att skapa en miljö där alla röster hörs. Exakt. När gruppmedlemmar känner sig värdefulla ökar moralen och produktiviteten. Definitivt. Det leder till effektivare problemlösning och kreativitet. Säkert! Låt oss göra det till en prioritet att underlätta dessa konversationer regelbundet. Det är en bra idé. Jag är spänd på att se hur vårt lagarbete förbättras. Jag också. Tillsammans kan vi uppnå fantastiska resultat genom samarbete. Lektion 9.
Idrottskontrakt. Det fanns betydande kontrakt med TV:n nyligen. Intressant. Vilket nätverk var inblandat i att sponsra den rivaliserande amerikanska fotbollsligan? TV-nätverket ABC var en stor aktör i det initiativet. Det är fascinerande. Det måste ha varit ett ganska tävlingslandskap på den tiden. Ja, rivaliteten skapade spänning för fansen och ökade tittarsiffran. Absolut. Det är intressant att se hur sådana rörelser påverkar sportbranschen. Exakt! Sponsring kan förändra dynamiken i sport, det går helt. Jag håller med. Allt handlar om att engagera publiken och skapa spännande upplevelser. Definitivt. Låt oss hålla ett öga på hur denna utveckling utvecklas i framtiden. Lektion 10. Forskningsutveckling. I denna revolution har forskning blivit central för våra framsteg. Jag har märkt det också. Det verkar mer formaliserat nu. Ja, och det har också blivit mer komplext och kostsamt med tiden. Det är sant. Anslagen till forskning har ökat markant. Det har det, men det medför också utmaningar när det gäller att hantera dessa resurser. Jag kan tänka mig. Att balansera innovation med budgetrestriktioner måste vara svårt. Absolut. Insatserna är högre än någonsin inom forskning idag. Det är dock fascinerande hur mycket vi kan uppnå med rätt fokus. Definitivt. Forskningens framtid ser lovande ut. Lektion 11. Alpina underverk. Titta på de där snötäckta topparna. De är hisnande. De är verkligen. De glittrande glaciärerna är fantastiska. Och de isfälten verkar sträcka sig oändligt. Jag älskar hur de alpina ängarna kontrasterar mot glaciärernas blå kyla. Naturen vet verkligen hur man skapar vackra landskap. Det är otroligt hur orörda vissa av dessa områden fortfarande är. Jag skulle gärna vandra upp dit och utforska. Det låter som ett äventyr som väntar på att hända. Definitivt. Låt oss planera en resa snart. Lektion 12. Anställningsintervjuer. Har du någonsin varit med om en anställningsintervju? Ja, jag har haft några. Och de kan vara ganska nervkittlande. Jag håller med. Pressen att göra ett bra intryck är intensiv. Exakt. Att förbereda sig för frågor kan ibland vara överväldigande. Vilka strategier använder du för att lugna dina nerver? Jag tränar på vanliga frågor och fokuserar på mina styrkor. Det är smart. Självförtroende gör verkligen skillnad under intervjuer. Det gör det. Och att vara väl förberedd hjälper också mycket. Låt oss dela med oss av tips för att hjälpa varandra att förbereda sig bättre. Lektion 13. Geometri i praktiken. Om en sida är 20 mm är det hälften av bashöjden. Det är en intressant observation. Hur hänger det ihop med vårt projekt? Vi skulle kunna överväga proportionerna för att säkerställa noggrannhet i vår design. Det är vettigt. Att förstå dimensioner är avgörande. Exakt. Det kan påverka den övergripande stabiliteten i vår struktur. Jag tar anteckningar om det.
Det är bra att ha tydliga mått. Låt oss arbeta på ett diagram för att visualisera våra idéer bättre. Bra idé. Visuella hjälpmedel kan verkligen hjälpa till att klargöra begrepp. Jag är glad att vi är på samma sida. Lektion 14. Mauris rättigheter. Idag har maurierna uppnått vilka rättigheter, vilket är betydande framsteg. Det är det verkligen. Men det finns fortfarande vissa meningsskiljaktigheter i samhället. Ja, det kan vara svårt att navigera i dessa diskussioner. Jag beundrar deras motståndskraft när det gäller att förespråka sina rättigheter. Absolut. Det är viktigt att fortsätta tillgodose deras behov. Jag håller med. Utbildning spelar en nyckelroll för att främja förståelse. Definitivt. Öppen dialog kan hjälpa till att överbrygga klyftor i uppfattning. Låt oss se till att vi håller oss informerade om deras problem. Bra idé. Medvetenhet är det första steget mot förändring. Lektion 15. Frukostinställningar. Jag förstår att alla har sina egna preferenser. Vad sägs om frukost? Det är sant. Vissa människor älskar en rejäl måltid, medan andra föredrar något lätt. Exakt. Jag brukar njuta av ägg och rostat bröd, men jag vet många som föredrar havregrynsgröt. Havregrynsgröt är ett utmärkt val. Det är hälsosamt och håller dig mätt längre. Rätt! Och vissa lägger till och med frukt eller nötter för att göra det mer intressant. Jag gillar den idén. Hur är det med pannkakor? De är alltid en publikbehagare. Pannkakor är läckra. Jag gillar dem med färska bär och lönnsirap. Det låter perfekt. Det är trevligt med variation på morgonen. Definitivt. En god frukost sätter tonen för resten av dagen. Lektion 16. Stolthet över att dela. Jag hör från dig att de är mest stolta över vad de har delat med dig. Ja, det är otroligt hur mycket ansträngning de lägger på sina traditioner. Det är vackert. Att dela med sig av kulturupplevelser berikar alla inblandade. Absolut. Det skapar en djupare förståelse och uppskattning. Jag älskar att lära mig om olika seder. Det gör resan så mycket mer meningsfull. Jag håller med. Varje berättelse som delas är en inblick i deras liv och värderingar. Det är fantastiskt hur dessa kopplingar kan överbrygga klyftor mellan människor. Ja, och det främjar en känsla av gemenskap och tillhörighet. Låt oss fortsätta utforska nya kulturer tillsammans. Det är en så givande upplevelse. Lektion 17. Undvika bakterier. Jag är inte säker på om det här fungerar eller inte, men jag vill inte andas in någons kalla bakterier. Det är en giltig oro. Att hålla sig frisk är verkligen viktigt. Särskilt under influensasäsongen. Exakt! Jag har börjat använda handsprit oftare. Det är en bra idé. Att hålla händerna rena kan verkligen hjälpa till att förebygga sjukdom. Jag försöker också undvika trånga platser om jag kan hjälpa det. Smart drag. Frisk luft är alltid bättre när du känner dig försiktig. Har du några andra tips för att hålla sig frisk? Att äta bra och få tillräckligt med sömn är också avgörande. Jag ska ha det i åtanke. Lite förebyggande räcker långt.
Lektion 18. Enkel vägbeskrivning. Men vilken sida ska jag ta, vänster eller höger? Det låter väldigt komplicerat, men det är det verkligen inte. Jag uppskattar ditt förtroende. Vi blir ofta förvirrade med vägbeskrivningar. Inga bekymmer. Kom bara ihåg att leta efter landmärken för att vägleda dig. Det är ett bra tips. Landmärken gör det lättare att komma ihåg. Exakt. Och om du missar en sväng är det bara att gå tillbaka i lugn och ro. Jag ska försöka ha det i åtanke nästa gång. Du kommer att få kläm på det. Övning ger färdighet när du navigerar. Jag känner mig redan mer säker. Tack för din hjälp. Lektion 19. Familjevandringar. Jag gillar att ta med mina morföräldrar på promenader så att de kan se min skola. Det låter underbart. Det är bra för dem att vara en del av ditt dagliga liv. Ja, och de älskar att träffa mina vänner på vägen. Jag kan tänka mig. Det måste vara roligt för dem att höra historier om din dag. Exakt. Jag tycker om att lära sig om vad jag gör och vem jag är med. Det är trevligt att skapa dessa minnen tillsammans. Absolut. Det för oss alla närmare som familj. Jag tycker att det är riktigt speciellt. Hur ofta går du på promenader? Vi försöker gå minst en gång i veckan om vädret tillåter. Lektion 20. Aktivt deltagande. Ja, se till att bära ordentliga badkläder och duscha innan du går in. Det är fantastiskt. Det är viktigt för hälsan, särskilt i dagens värld. Definitivt. Dessutom hjälper det till att minska sjukvårdskostnaderna avsevärt. Det är en win-win situation. Friskare människor innebär lägre utgifter. Exakt. Det uppmuntrar till mer aktiv livsstil för alla inblandade. Jag älskar den idén. Det främjar också en känsla av gemenskap. Ja, och det inspirerar andra att vara med och göra skillnad. Det är fantastiskt att se sådana initiativ få genomslag. Absolut. Ju fler som deltar, desto bättre för alla. Lektion 21. Kuststäder. Det låter perfekt. Känner du till några kuststäder som ligger i närheten? Ja, det finns några charmiga bara en kort bilresa bort. Jag besöker gärna. Vad är några av deras namn? Det finns en härlig stad som heter Seaside, känd för sina vackra stränder. Det låter fantastiskt. Jag kan redan föreställa mig att koppla vid havet. Det är verkligen pittoresk, med söta butiker och fantastiska skaldjur. Jag är definitivt intresserad. Hur är det med de andra städerna? En annan är Harborvjev, känd för sina fantastiska solnedgångar. Det skulle jag gärna se. Låt oss planera en resa snart. Lektion 22. Tävlandes prestation. Hur presterar våra konkurrenter på marknaden? De kämpar för att hänga med i våra innovationer, faktiskt. Det är bra att höra. Det visar att vi är på rätt väg. Absolut. Våra strategier verkar ge resultat.
Jag undrar vilka utmaningar de står inför. De kan ha problem med att anpassa sig till ny teknik. Det kan förklara varför de hamnar på efterkälken. Ja, att ligga före kräver ständig utveckling. Låt oss fortsätta tänja på våra gränser och förbli konkurrenskraftiga. Lektion 23. Rekommendationer. Några rekommendationer om vad man kan se och göra när vi är här. Se till att besöka Central Park. Det är ett måste. Jag har hört så mycket om det. Vad ska vi göra där? Du kan ta en härlig promenad, ha en picknick eller till och med hyra en cykel. Det låter perfekt. Jag älskar att vara utomhus. Det finns också vackra skulpturer och trädgårdar att utforska. Jag kan inte vänta med att uppleva all den naturen i staden. Du kommer att älska det. Det är en fantastisk flykt från stadslivet. Låt oss göra en lista över allt vi vill göra. Lektion 24. Spöklika möten. Det måste vara ett spöke. Jag tittade ut under täcket. Verkligen. Såg du något ovanligt? Jag väntade på att spöket skulle dyka upp. Mitt hjärta rasade. Det låter så läskigt. Vad hände sedan? Jag hörde konstiga ljud, men jag kunde inte förmå mig att titta. Jag skulle ha blivit livrädd. Hur klarade du dig? Jag slöt bara ögonen och försökte lugna mig. Det är modigt. Jag skulle förmodligen ha sprungit ut ur rummet. Det var definitivt en kväll att minnas. Lektion 25. Sociala medietaktik. Stor. Vilken är din favorittaktik för att nå människor? Jag gillar att använda sociala medier. Det är ett så kraftfullt verktyg. Absolut. Det låter dig snabbt få kontakt med en bred publik. Exakt. Jag tycker att det är användbart för att dela uppdateringar och engagera sig med följare. Fokuserar du på några specifika plattformar? Jag använder främst Instagram och Twitter. De fungerar bra för mina mål. Det är bra val. Visuellt innehåll fångar verkligen uppmärksamhet. Ja, och det är lätt att dela berättelser som resonerar med människor. Låt oss brainstorma nya medier för vår strategi för sociala medier. Lektion 26. Nervösa ögonblick. Jag blir alltid så nervös inför en stor presentation. Jag också. Det är som att mitt sinne blir tomt vid de värsta tiderna. Exakt. Jag börjar oroa mig för att allt ska gå fel. Det är svårt när man inte kommer ihåg vad man ville säga. Jag försöker träna, men pressen gör det värre. Jag tycker att vi ska dela med oss av tips på hur vi kan hantera den ångesten. Det låter som en bra idé. Vad brukar du göra? Jag tar djupa andetag och påminner mig själv om att vara lugn. Det hjälper mycket. Det ska jag definitivt prova nästa gång. Lektion 27. Strandnöje. Och titta, det finns så många snäckskal utspridda på stranden. Jag älskar att samla snäckskal. De påminner mig om sommardagar. Och vi borde definitivt skaffa en badboll att leka med också. Det är en fantastisk idé. Det kommer att göra vår dag ännu roligare.
Dessutom kan vi ha lite konkurrens medan vi spelar. Jag är redo för utmaningen. Låt oss se vem som kan göra flest mål. Jag slår vad om att jag kan överträffa dig. Vi får se om det. Låt oss hitta den där badbollen först. Jag kan redan föreställa mig att vi har så roligt tillsammans. Lektion 28. Karriärer och intressen. Det är intressant att tänka på olika jobb som läkare och poliser. Ja, de spelar så viktiga roller i vårt samhälle. Min pappa berättade alltid för mig hur hårt de jobbar. Min tittar inte ens på TV. Han tror på att vara produktiv. Det är ett starkt tankesätt. Vad gör han istället? Han ägnar tid åt volontärarbete och att hjälpa andra i samhället. Det är beundransvärt. Det är fantastiskt att se människor som gör skillnad. Absolut. Vi kanske borde fundera på hur vi kan bidra också. Jag gillar den idén. Låt oss brainstorma några sätt vi kan hjälpa till. Lektion 29. Shopping tillsammans. Vill du gå och handla med mig? Säker. Jag skulle kunna använda lite nya kläder också. Det är häftigt. Det ska bli kul att bläddra tillsammans. Absolut. Jag älskar att kolla in olika stilar och trender. Ja, dessutom kan vi hjälpa varandra att göra rätt val. Exakt. Att ha en andra åsikt kan vara till stor hjälp. Säkert! Låt oss göra en lista över vad vi letar efter. Bra idé. Det kommer att hålla oss fokuserade när vi handlar. Ja! Jag kan inte vänta på vårt shoppingäventyr. Lektion 30. Matinköp. Hej, hur har din dag gått hittills? Det har varit ganska hektiskt men hanterbart. Hur är det med dig? Samma här. Glöm förresten inte att ta lite mjölk och bröd också. Definitivt. Vi kan även kolla om det finns några bra erbjudanden på snacks. Det låter som en plan. Jag älskar att hitta rabatter. Ja, det är alltid trevligt att spara lite pengar när man handlar. Exakt. Dessutom tycker jag om att utforska olika gångar för att upptäcka nya föremål. Jag också. Det är som ett litet äventyr varje gång vi går och handlar mat. Låt oss se till att hålla oss till vår lista den här gången. Lektion 31. Transporttips. Om du planerar att ta dig till flygplatsen, hur tänker du resa? Jag tar nog en taxi eller kanske en samåkningsapp. Det är en bra idé. Taxi kan vara bekväm, men ibland dyrt. Definitivt. Jag har upptäckt att samåkning kan vara billigare. Ja, och det är vanligtvis snabbt att få en bil genom dessa appar. Exakt. Dessutom kan du spåra din förare i realtid. Det är en trevlig funktion. Det ger dig sinnesfrid medan du väntar. Absolut. Låt oss kontrollera de beräknade biljettpriserna innan vi bestämmer oss. Bra plan. Jag vill säkerställa att vi gör det bästa valet. Lektion 32. Rumsinställningar. Det är bara jag, så det behövs bara en gäst.
Jag förstår. Vilken typ av rum föredrar du? Jag skulle vilja ha ett mysigt enkelrum med fin utsikt, om möjligt. Det låter härligt. En utsikt kan verkligen förbättra din vistelse. Ja, det gör att upplevelsen känns mer speciell. Absolut. Jag ska se till att begära det åt dig. Tack! Jag uppskattar din hjälp med arrangemangen. Inga bekymmer. Jag vill se till att du har det bra. Jag är säker på att jag kommer att göra det, särskilt med din hjälp. Lektion 33. Morgonmöte. God morgon. Jag är glad att du får det. Ja, jag har granskat dem noggrant och jag är redo att diskutera våra resultat. Det är fantastiskt att höra. Vad stack ut för dig mest i din... Jag märkte några viktiga förbättringsområden som vi borde ta itu med. Excellent! Att identifiera dessa områden kommer att hjälpa oss att förbättra vår prestation. Exakt. Jag tror att fokus på dessa punkter kommer att leda till bättre resultat. Jag håller med. Låt oss skissera en plan för att ta itu med dessa problem tillsammans. Låter bra. Jag ser fram emot att samarbeta kring lösningar. Jag också. Tillsammans kan vi göra meningsfulla förändringar. Lektion 34. Uppskattning. Jag uppskattar din hjälp med detta projekt. Mitt nöje. Jag är alltid här för att stötta laget. Det betyder mycket. Om du har några frågor eller behöver mer hjälp är det bara att meddela mig. Tack. Jag hör definitivt av mig om något dyker upp. Stor. Det är viktigt för oss att hålla kontakten under hela processen. Jag håller med. Att hålla kommunikationen öppen hjälper oss att lyckas. Exakt. Jag är glad att vi arbetar tillsammans med detta. Jag också. Jag ser fram emot att se vårt hårda arbete löna sig. Ja, tillsammans når vi våra mål. Lektion 35. Personlig touch. Det är ingen härlig idé. Att lägga till personliga element kommer verkligen att förbättra ditt vardagsrum. Absolut. Det ger värme och karaktär till utrymmet. Jag tror att det bidrar till att skapa en välkomnande atmosfär även för gästerna. Ja, och det speglar din personlighet, vilket gör att det känns som hemma. Vilken typ av personlig touch överväger du? Jag funderar på att lägga till några familjefoton och handgjorda dekorationer. Det är bra val. De kan väcka underbara samtal. Exakt. Jag vill att mitt vardagsrum ska vara en plats där minnen firas. Jag kan inte vänta på att se hur allt hänger ihop. Lektion 36. Underhålla utrymmet. Möblerna måste poleras regelbundet för att de ska se nya ut. Jag håller med. Lite underhåll räcker långt för att bevara dess skönhet. Och badrummet måste hållas rent. Det är verkligen skillnad. Definitivt. Ett rent badrum är avgörande för en trevlig upplevelse. Jag tror att ett städschema kan hjälpa till att hålla ordning på allt. Det är en smart idé. Det säkerställer att inget område blir försummat.
Dessutom skapar det en mer inbjudande miljö för alla. Exakt. Ett städat utrymme kan lyfta stämningen och energin i hemmet. Låt oss dela med oss av tips om hur du gör städningen enklare.